Ja, jag står här nu ungefär en knapp kilometer ifrån Polarbageriet i Älvsbyn. Och det är en fruktansvärd syn. Det är väldigt tragiskt. Det som är tur är ju att det är inga människor som har kommit till skada. Och det är ju förstås det allra viktigaste. Mm. Men det är en stor rökpelare som stiger upp här i morgonljuset i Älvsbyn. Och det är en stor brand och räddningstjänsten jobbar ju fortfarande med att få branden under kontroll då. Det är svårt nu att överblicka vilka konsekvenser det här kommer att få. Men att det är en mycket, mycket stor brand ställt utom allt tvivel. Ni har nyligen investerat flera miljoner i just den här fabriken, läste jag någonstans, eller hur? Det stämmer. Faktum är att idag, måndag, så skulle vi ha en officiell invigning av våran helt nya bagerilinje där vi har investerat 150 miljoner. Så att det här känns förstås fruktansvärt för alla som jobbar i bageriet och alla i Älvsbyn. Jag känner verkligen för alla i samhället. Men som sagt, var det viktigaste just nu är att all personal är i säkerhet och att evakueringen av bageriet har gått bra.